Men det här är också en speciell kväll av andra skäl. De senaste veckorna har två älskade fotbollsspelare lämnat oss alldeles för tidigt. Fotbollssverige har enats i sorg, och det är i den sorgen vi vill börja den här kvällen genom att hedra Brommapojkarnas lagkapten Pontus Segerström och landslagsspelaren, VM-hjälten, Elfsborgs manager Claes Ingesson. Klabbe hade den bästa talangen utav alla. Den som sitter inne i huvudet, den viljan att alltid göra sitt bästa och att vem som helst kan klara mycket mer än man verkligen tror. Claes Ingesson betyder oerhört mycket för svensk fotboll, och för mig personifierar han det bästa och det finaste med en idrottsman. En omtänksam, god kompis utanför spelplanen. På spelplanen en fighter och en entusiast, men också en kille som brann för fair play. Och det är oerhört fint, och det finaste tycker jag med idrottsmannskap. Men jag trodde inte. Jag trodde nog inte att det skulle bli så tufft. Självklart kände jag, jag visste att det skulle bli jättejobbigt. Att han, när han nu går bort så blir det jobbigt. Men nej, inte så här. Inte så här. Fan, det är helt jävla makalöst. Inte en dag utan tårar. Våra tankar de senaste veckorna har förstått gått till de anhöriga. Och här kommer en hälsning från Claes Ingessons fru Veronica. Som ni alla förstår så finns det en stor tomhet i mitt hjärta just nu. Claes och jag har levt ihop i många år. Vi har bildat en familj tillsammans, och jag saknar honom oerhört mycket. Ett stort tack till alla som har gett mig styrka att komma vidare i min sorg. Someday you'll return to
There are so many different worlds.